dig här. Nu har det gått 19 år sedan som du började på KBM 2001. Och tyvärr har den tiden kommit nu att du ska gå i pension och du ska lämna KBM. Mm. Och det är med lite tungt hjärta som vi måste ta avsked. Det är alltid sorgligt. Och samtidigt känner man stor tacksamhet när en människa har arbetat så hängivet som du verkligen har gjort till KBM. Och jag tänkte att jag skulle ta den här möjligheten ändå som det innebär när man står i ett vägskäl och går vidare och tar nästa steg, att man faktiskt i tacksamhet får se tillbaka och titta lite vad hände, vad pågick, och du har varit med om mycket i KBM. Och jag skulle vilja be om din hjälp med lite tillbakablickar helt enkelt också. Och jag tänker på, det var 2001 som du började. Och hur började allting? Hur kom du in i organisationen? Tack för dina fina ord. Jag faktiskt, som du kanske kommer ihåg, kom som vikarie för dig. Det var länge sedan. Jag naturligtvis kunde inte komma in i dina uppgifter, men vi var överens med Margareta Moraj Nymansson, dåvarchef, att jag tar över hennes administrativa uppdrag och gör det jag kan bra. Jag kunde inte skriva böcker som du var duktig på, eller materialet. Jag hade jättetur, därför när jag började jobba på KPN, då var det kateketisk år som var efter den pastoral sociala året som var utnämnd av biskopen. Just det. Och då var det fin konferens. Man skrev material, man hade väldigt många möten efter angående pastoral arbete i vår stift. Och bland annat man bildade en grupp, en projekt, dubbelutsatthet, där samarbetade Syrisk-ortodoxa kyrkan, Stockholm, eller Sveriges muslimska råd och katolska kyrkan. Man fick förfrågan, tror jag alla samfund fick förfrågan, men de svarade att de vill samarbeta. Så ett interreligiöst projekt med de syrisk-ortodoxa och med muslimerna. Mm. Och då var det en av mina uppdrag, utöver jobbet på KPN, att delta i detta projekt. Och det var faktiskt väldigt fint, därför vi skickade enkät till många församlingar, eller alla församlingar i de tre samfund. Och jag själv har sett att när man svarade på de här frågorna fick man lite bakom tankar, så att man fick lite mera tillsyn till de som hade problem. Så att det här med dubbel utsatthet, som jag förstod det, så var tanken att man dels var utsatt för att man var ny i Sverige, att man var invandrare, och dels att man hade en funktionsnedsättning. Mm. Man var utsatt på dubbelt sätt, så att säga. Man hade, tror jag, gjort undersökningar som visade att i många av våra familjer som är nya i Sverige så fanns det en tendens att man ännu mer gömde kanske sina barn som hade funktionsnedsättning, och att det behövdes en särskild satsning för att lyfta in dem i samhället. Ja. Och samtidigt göra möjligt att de kan komma in i församlingarna och blir upptäckta. Just det. Och det var på olika församlingar sådana små förändringar också, både när det gäller att välkomnande och de praktiska delarna, till exempel knappar vid dörren så att man kunde komma in med rullstol och så. Så något positivt. Verkan var det. Så det var det socialpastorala året, och sen ganska kort därefter så kom det ett kateketiskt år, eller hur? Och det var det som var så stort för oss på KPM. Du var också aktiv, trots att du var mammaledig, kommer jag ihåg att det var många samtal i telefon och sånt, så det var roligt med barnen.
Och det var 2002 vi talade om. Och då började vi med att förbereda församlingarna och man gav ut en liten broschyr. Och sen jag hade den äran att kunde åka med syster Hildegun till alla församlingar och berätta om det kateketiska året, om förberedelser till kateketiska kongressen och inbjuda alla att delta. Och därför att det var någonting nytt för mig och det var mitt jobb, så det var otroligt stor hjälp senare att känna alla våra kyrkoherdar och församlingar, och man visste hur de ser ut och kunde träffa alla. Så det var väldigt fint faktiskt. Och sen blev det en jättefin kongress, den här första kongressen vi hade. Och sen vi hade en till jättefin kongress efter några år. Det var så uppskattat och man såg att faktiskt våra kateketer behöver uppmuntran. Och det är volontärer, det är, de ger så mycket av sin ledig tid, av hjärta också till andra. Så då var alltid väldigt mån om att vi måste uppmuntra kateketer och tacka dem på något sätt. Och det var ett jättefint tillfälle, det var väldigt pampigt och väldigt fint och vi fick så många bra om det med också. Ja, det var väldigt roligt. Två jättefina tillfällen de kongresserna. Och sen var du med och startade någonting som har pågått i många, många år. Något som vi kallar för vuxenutbildningen, som vänder sig till fler än bara kateketer. Jag hade också tur, därför att det var precis, jag tror att Pater Dominik Link var på Margareta att börja också undervisning för vuxna. Kateketes är året, livet ut. Både för barn och för vuxna. Ja, livslång kateketes. Hela livet behöver vi fördjupa oss, det som direktoriet sa. Och då startades vuxenutbildning. Från början var det väldigt många. Det var 5 tillfällen under hösten och våren. Och det var fina föreläsare. Och det precis startades hösten 2001 när jag började jobba. Så jag fick de administrativa uppgifter på en gång och kontaktade både föreläsarna och platser där vi hade de kurser och det som var dina på de kurser. Och det var också otroligt givande, därför man fick träffa väldigt många människor och de kurser är inte bara för kateketer, som våra kateketkurser som vi också har väldigt många och speciellt under din tid, det startades otroligt mycket sådana kurser. Men de kurser är för alla och då träffar man också väldigt många människor från andra samfund eller icke-troende som är nyfikna på katolska kyrkan, som är, kanske vill fördjupa sin tro på något sätt. Och det var väldigt, väldigt spännande att vara, att kunna vara med på de kurserna. Du hade med dig den första affischen och hur de har sett ut lite. Därför att det har utvecklats också väldigt mycket och formats på något sätt. Så det var sådana första affischer. Den är från 2002. Alla ställen och till exempel Ulf Jönsson som fortfarande är aktiv och har kurs, så ser ut den sista affischen som för våren 2021 redan är klar. Men själva konceptet har egentligen hållit sig, va? Att man är en helg på en av de här platserna och det är föredrag och det är mässa och det är god mat och det är ett glas vin på kvällen. Så det hela den konceptet har egentligen varit ganska oförändrat. Och det har varit mycket uppskattat i det, så vi har behållit det konceptet. Det som är så fint att man har också tillfälle att prata på kvällen och föreläsaren också sitter med. Så det är både lite samtal om andra teman men också om temat från kursen. Så. Ja. Och vad tycker du mer om du ser tillbaka de 19 åren, liksom, om hur arbetet har ändrats liksom, idag jämfört med
hur det var förr. Naturligtvis, det är jättestor utveckling och vi just någon som det var inte förut på samma sätt jobbar som en team. Och det som är så otroligt fint att vi faktiskt kan komma in i varandras uppgifter för att vi har möte varje tisdag där vi pratar vad vi gör, vad vi håller på med, vad som behövs göras. Vi ofta diskuterar varje projekt tillsammans och du lyssnar trots du är chef så du ändå har lyhörd och har förtroende för oss. Och det känns så att vi kan säga sitt och du uppskattar det också. Så det är bra. På så sätt vi känner oss en av KPNs medlemmar och ansvariga också för arbetet. Ja, det som är väldigt viktigt. Och naturligtvis när jag började så vi hade inte bra material. Det var inte undervisningsböcker, det var väldigt enkla. Men under de här åren, precis det har kommit alla nya böcker med lärarhandledningar som är så färgglada och som är stor hjälp för våra kateketer som kan undervisa bara från egentligen ingenting. De kan förbereda varje lektion från lärarhandledningen. Just det, så att även en icke-professionell kateket som är kanske nybörjare kan ändå med hjälp av lärarhandledningarna våga och ta på sig den uppgiften. Det är sant. Det har hänt väldigt mycket och vi är ett väldigt härligt team och jag tycker för ni har ju också så mycket kontakt med när församlingarna beställer och då kan man vara lyhörd för hur är behoven, vad behöver de just nu, hur kan vi förbättra vår service ännu mer. Det är också roligt och mycket beställningar och hela landet och kontakterna du har ringt. Hur det här utvecklats det ser ut också. Man hade lite enkla till exempel i vuxenutbildning diplom från själva början som såg ut så här. Och nu har vi så fin lojaltare som fixar jättefina bilder. Det var mellan. Så det, man ser utvecklingen. Det är väldigt roligt och detsamma med vår material. Och jag tror att det som är väldigt bra att våra böcker naturligtvis tar slut, så vi trycker om. Och man ser att våra kateketer, de hör av sig och de har olika önskemål, upptäcker olika brister. Tycker att när vi trycker om då man kan anpassa böckerna och det gör vi. Och jag tycker att det är väldigt fint att du är öppet till sån kritik och propositioner så att det är väldigt, väldigt fint och vi kan utvecklas på så sätt också. Varje bok är inte perfekta. Vi är glada för de synpunkter som kommer och försöker lyssna och det tycker jag dialogen är väldigt viktig för oss och att man det ska fungera. Det är jätteviktigt att det verkligen är en praktisk och god hjälp. Ja. När jag ringde till församlingarna just nu under coronatiden när jag jobbade hemifrån då faktiskt uppmuntrade jag våra kyrkoherdar att prata med kateketer att om de har några bra idéer eller om de tycker att någon bok passar inte deras behov så att de hör av sig så att vi själva vet inte riktigt vad som behövs, det är de som är på fältet. Men det jag tänker också att tänker på de här stora eventsen, det har också blivit att vi når ut till fler som är. Och det är också så otroligt roligt därför det är alltid stort jobb. Det är mycket förberedelser. Det måste vara spikat väldigt, väldigt väl. Men under själva dagen man alltid vet att det kan hända olika saker och då faktiskt man vet att man kan lita på andra. Det spelar ingen roll vad som vi säger till och med. Jag kan
till dig säga, nu fattas det, spring där och fixa eller gör. Och jag vet att ingen som ska säga, nej det är inte min sak, nej jag ska inte göra. Vi hjälps åt och vi är flexibla och man kan säga vem som helst och be om hjälp. Och jag vet att det blir bra mottaget. Att det blir och att man hjälps åt verkligen. Mm. Du kommer att gå i pension och det kommer du göra tillsammans med din man. Och vad kommer hända? Vad ska ni ta för dig nu närmsta tiden? Och det blir väldigt sorgligt därför man är jag alltid med stor glädje kom hit. Det var, jag har berättat någon gång, egentligen det fanns inte en enda dag när jag vaknade, skulle åka till jobbet och sen igen till jobbet. Det var alltid roligt, det var alltid spännande, vi alltid hade väldigt fint här. Och jag kommer att sakna det jättemycket, det är säkert. Men naturligtvis, vi ser fram emot att träffa oftare våra barnbarn. Vi har 7 stycken så det är en del att hjälpas åt och ha glädje av. Och sen vi ser fram emot olika resor tillsammans. Resan, ja men det är underbart. Jag tror det har ni alltid tyckt om också, du och din man, och ni har rest långt också. Men nu vill jag verkligen passa på att tacka så hemskt mycket för de här 19 åren som allt du har betytt för KPN, men framförallt för församlingarna och våra missioner. Och dina språkkunskaper har också varit en stor hjälp, att du har kunnat polska. Vi har ju många polska talande i vårt skift helt enkelt, och det har varit underbart. Och inte minst med stor tacksamhet tänker jag tillbaka på vår resa till Polen som du organiserade, där KPNs anställda gjorde en studieresa för att se hur fungerar katekesen i Polen. Och det var otroligt inspirerande. Det bär jag ännu med mig för, och vi var väldigt imponerade. Chestokova, överallt var vi där. Så en liten symbolisk gåva, för du nämnde dina barnbarn. Och i år har vi ju en adventskalender med choklad och med små häften med bönor och så till. Så att du får tack så jättemycket. Ge det till dina barn. Och den är otroligt fint. Ja. Det händer mycket och små barn älskar att peka på och titta. Upptäcka allt som händer. Ja, så den är jättefin. Tack så jättemycket. Och om det inte vore corona skulle det vara dags för en jättestor kram nu. Men det får vara en kram i tanken. Ja. Tack så jättemycket Ulrika för alla de åren. Tack ska du ha.